Välkomna till Sundhult. Här har vi vår nya hönsflock som vi håller på att få upp värpningen på. De bor inne i tunneln än så länge. Eller ja, än så länge. De kommer att bo här inne över vintern när det är kallt ute och när det inte finns något bete. Så då får de gå här inne i halmen. Få lite exempelvis fodermorötter och sånt annat grönt, höll jag på att säga, under vintern. Som vi stödfodrar med. Plus att de då får lite ekologiskt foder som är anpassat för de här unghönsen med rätt näringsämnen för att de ska kunna lägga riktigt bra ägg till oss här då. Och nu har de precis börjat att lägga äggen. Ni ser, några stycken är här allt. Och det är det var något som vi hittade på marken innan de har lärt sig att de ska gå in i redorna och lägga dem, så lägger de dem på marken. Så har vi lagt det här också. Får man gå och plocka ett par gånger per dag för att lära dem att det är i redorna de ska lägga äggen. Men om några veckor, ja, då är det nog fart på de här 300 plus hönsen vi har här inne. Här inne skulle vi få ha upp mot 1000 höns på den här ytan, men vi har alltså 300. Så att vi skulle få ha tre gånger så mycket här, men ja, det här blir väl inte så dumt. Har de sina sittpinnar som de sitter och sover på. Och så har vi halm under och så skiter de på det och så sätter de igång en liten värmeprocess där. När det bryts ner och blir kompost som vi kan använda på grönsaksodlingar på sommaren. Avger det lite värme plus att hönsen i sig avger värme. Vi har bara ett rede inne nu. Det kommer två reden till om någon dag. De har inte börjat lägga än, så vi har inte tagit in massa reden. För då blir det lätt att de kanske bara använder dem för att sitta och skita istället. Så vi har bara ett rede, så får de lära sig där så flyttar vi in fler reden när de bara börjar lägga äggen så att inte de blir skitiga. Vet inte om du syns här, men vi har hissat upp sidan här också så det är full ventilation. Det är alltså ett ventilationsnät där och det finns på andra sidan också. Och sen då så är det halm på marken och så har vi ett elstängsel runt här som gör att de inte kan komma fram och picka på växthusduken också. Mums, mums, säger de här nya hönorna i alla fall här i Sundhult. Nu undrar du säkert vad vi har haft för oss här i Sundhult eftersom det inte har kommit någon video på länge. En stor sak det är att vi har funderat mycket på jordhälsa och hur vi ska göra med våra Highland Cattle. Jag vet inte om ni ser en Ronja och Madicken går där nere bland annat, ser jag. Och där funderar vi på hur ska vi få igång så vi får ett bättre bete utan att behöva plöja. Vilka faktorer kan vi undersöka på jordhälsan så att vi ser att vi använder rätt metoder, att det fungerar. Så vi har lagt en hel del tid på att sätta oss in i de olika begreppen och vad jordhälsa är och hur man kan arbeta med det helt enkelt. Det är en stor del som vi har använt oss av. Titta, nu lyssnar Ronja på oss också. En grej som ni kanske har sett på solskensfarmarna det är att vi har för att fodra på vintern så har vi satt ut balar i ett speciellt mönster över hela åken, en silagebalar som vi då allt eftersom kommer låta djuren få tillgång till. Men det får ni lyssna mer på YouTube-kanalen Viktors affärshus där vi har publicerat en video om just det. Market garden eller grönsaksodlingen börjar ju att gå till vintervila. Bädd efter bädd håller på att få dukar och så. Och vi har fortsatt och fått några nya bäddar. Sen är det ju tänkt att det ska bli nya bäddar hela vägen bort här. Ni kanske hör de lite äldre hönsen.
Och de bor fortfarande i äggmobilen där borta. Dock så ger de inte så mycket, så många ägg nu. För de är så pass gamla då. Så det är faktiskt så att vi tänker låta slakta dem så att det blir grönbeteshöna. Så alldeles strax kommer du att kunna köpa grönbeteshöna från Sundhult. Så vi kommer att sälja dem som hela höns. Så kan man göra någon hönsgryta eller något riktigt gott. Och då ska man ju veta att de har ju gått ute så mycket, så stor del av året som det bara går ute på bete, på grönbete. Så att vi hoppas på att det ska smaka riktigt bra, att bli riktigt bra kött. Det de har gjort här också, det är att de har förberett. De har varit här nu lite längre tid för att vi vill verkligen rensa den här ytan för att kunna utveckla vår grönsaksodling på den biten. Så då har de fått gå lite extra länge där och beta, ta väck gräs, gödsla och så på en ganska stor yta där. Så det är väl de grejerna som har hänt i Sundhult nu och vad som är på väg framåt. Redan nu så börjar vi ju fundera på hur nästa säsong ska se ut. Ska vi bygga en äggmobil till? För det är många som gillar våra ägg. Så vi har ju inte haft, nu det sista när de har gått ner i hur många ägg de lägger per dag, så har vi inte haft ägg till alla som vill ha heller. Och det är många som uppskattar våra ägg, vilket är väldigt roligt. Och kanske vi borde öka lite så att fler får ta del av våra goda ägg. Och det är ingen nackdel för oss heller, för att vi behöver dem som verktyg för att skapa bättre jord och bättre jordstruktur så att vi får mer bete till våra Highland Cattle som vi har tillsammans i solskensfarmarna. Och vi har ju inte bara i Sundhult som vi har bete som vi skulle behöva bearbeta och få igång, utan det har vi på många ställen runt om på Kärnebyrote. Så det kan vara ett alternativ. Saknar du våra ägg så får du väl tala om det. Men det var väl en kort uppdatering, en liten film från Sundhult igen. Ni har ju väntat länge, jag vet. Hoppas att det inte ska dröja lika länge till nästa gång, men det vet man inte. Det beror på om vi har tid, om lusten faller på. Och hur många som tjatar också. För nu har det faktiskt varit en del som har tjatat och sagt att de vill gärna ha en uppdatering från Sundhult. Så det kommer säkert fler ganska snart. Tryck gärna tumme upp. Prenumerera så vi vet att det finns folk som gillar kanalen. Och att du får då, om vi inte nu är så frekventa med våra filmer, att du vet om att det kommer en film. Så tryck i den där lilla klockan också. Annars så försöker vi frekvent, i princip dagligen, uppdatera vårt Facebookflöde eller vårt Instagramflöde. Facebook, där hittar du oss under Sundhult, och på Instagram så heter vi Sundhult Hemman om du vill följa det flödet där. Tills nästa gång, hej hej!